Kom igång! Ja, backa, backa. Ta den, ta den! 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 Ta
Ja, ah, härligt. Vad gör du? Det är ju fan. Skål! Vidare roll och... Men grabbar, börja andra delen. Tabbe! Inte mål om det är hjulet. Nej. Är det så? Ja. Jättetydligt. Om det är hjulet så är det inte mål. Jag tror vi är innanför. Han kanske menar utsidan på hjulet. Han skjuter på hjulet invändigt så är det mål. Ja, det finns samma mål. Måste du. Absolut. Är det nu? Jag ska kolla på hjulet innan på målet. Jag kollar på hjulet. Alltså, det är mål. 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 Så att det faktiskt är en målkan av någonting i matchen. Det var inte precis utan mål. Men det är ju botten. Du med dig! Kul. Johan, vem har du kommit ner lite bra, skönt. Erik har sin nummer. Ja, först då. Ja. Innen. Ja, sen. Lucka. Ja, vad är det? Fokus, håll på. Jag är otäckt skadad där. Jag hör nu. Ta två.
Pappé! Gå Pappé!
Fan, vi är hemma. Är det 7-0? Fortsätt, du vinna, kom igen! Det var ganska enkelt. Fokus är vitt, kom igen! Nu har vi distansskott. Fortsätt vitt, ni som kör! Ja, kör, kör, kör! Ja, kom igen! Oj, oj, oj. Oskar, fiskar, fiskar. Ta den, ta den, ta den. Ja, vänd den, vänd den, vänd den. Oj, oj, oj. Gör det, gör det, gör det, gör det. Hej! Hej, hej, hej. Man såg inte upp det där. Kom igen, korta Jonne! Starka! Bra! Kom igen, någonting! Ja, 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 ja! Bort! Bort, bort, bort!
Ta med honom, ta med honom!
bra! Bra, bra, bra. Vänd den! En stamp, David!
bredda igen David. Yes. Ja, Max bredda igen, Kort. Ja, nu kan vi inte bli offside. Vi styr ut från dem. Jag kan inte bli offside. Fem stycken i min mun så att den är där. Det är precis vad jag tänkte på. Nu hoppar du ut den igen. Plus 5, det är 13 mål. Mm. Jag kör, vi kör! Närmare! Jag stänger in mig.
Det är långt upp. Där är bra, där är bra. Bra! Bra! Jag kör från tåget. Först får du ta över.
Vänd om!
Ja, det är nog spelar på övertid. Kom in! Ja! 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 Ja!